Stefan Romare, Emanuel här i Rom. EM är slut för i år och bredvid mig står guldmedaljören i lättviktsklassen Yrsa Sandin. Innan vi pratar om matchen, du fick ju vänta ända till sista tävlingsdagen innan du fick köra. Hur kändes det? Det kändes bra, men det var liksom en lång väntan. Alla andra gick match som man fick sitta på redan och titta. Det var väl segt, både bra och dåligt antar jag. Jag fick höra att du hade lite problem med vikten när du kom hit. Var det på ett sätt skönt att du fick lite längre tid på dig att gå ner till matchvikt? Det var jätteskönt. Jag hade en hel vecka extra på att droppa det sista och det gick smidigt. Det var jätteskönt. Hur mycket hade du att droppa? 3 kilo. Okej. Och första ronden där mot Sandra, det gick inte riktigt din väg. Hon träffade dig ganska mycket och sen så hamnade du på botten. Hur kände du själv i första ronden? Lite överrumplad. Jag brukar inte hamna under, så att det var nytt för mig. Jag vet inte varför jag lät henne komma in på något mycket kortare än mig, men nu blev det så. Och vad sa de i ringhörnan? För sen kom du ut som en, alltså som du hade eld i baken och bara körde över henne. Vad sa de till dig? Jag sa bara glöm det här, nya tag, nu kör jag över henne. Och det var jag gjorde. Och du kan nu titulera dig som Europas bästa lättviktare i A-klass. Vad blir nästa steg för dig? Nästa för mig är Sparta Fight Series i England. Då ska jag möta Caroline Fora för en andra gång. Och efter det åker vi till VM i Bahrain i november. Och när var din match? 7 september. Då ser vi fram emot det. Yrsa Sandin, 7 september. Missa inte det. Håll koll, Yrsa. Ja. Förlåt. Yrsa Sandin i september. Stort grattis till vinsten. Tack. Lycka till.